Hejsan på er alla, Josef Pilot, medlem i Happy Anglers Pro Team. Här kommer nu en liten resumé av vad vi tycker och tänker om fisket. Jag skulle vilja börja framförallt med att tacka vår huvudsponsor Happy Angler för deras förtroende för oss. Vi har jobbat tillsammans många år, framgångsrikt. Vi har också en YouTube-kanal då, som heter Team Pilot, där vi bland annat ger tips och recensioner på saker som går att köpa i Happy Anglers webbshop. Vi har också haft på Facebook flertal tillfällen tävlingar tillsammans med er. Och det tycker vi är jättekul, och det tycker Happy Angler också. Så att nu hade vi tänkt att vi ska göra en dubbeltävling på 2 månader, alltså augusti och september. Så det blir då att man kan tävla under de här 2 månaderna, och vinnaren kommer att dras den sista september. Och vad går då tävlingen ut på? Jo, som vanligt så är det ju då en fisk det handlar om. Jag kommer att lägga upp en bild på en fisk här. Det ni ska göra sen när ni har sett bilden är att kommentera på Facebook under det här inlägget. Och då vill vi att ni ska kommentera fiskens vikt i hela gram. Den som är närmast eller först gissar rätt kommer att vinna 4000 kronor att handla på Happy Anglers webbshop. Jag rekommenderar er också att gå in och bli klubbmedlemmar på happyangler.se för att ta del av fina rabatter som kommer löpande. Och det kommer komma fina erbjudanden framöver. Dessutom är det så att Happy Angler är ju fabriksoberoende, så att när vi gör saker, när vi provar saker och gör recensioner, så är vi inte köpta av ett märke, speciellt märke, utan vi kan prova produkterna utan att vara så renhåriga som möjligt. För det är väldigt svårt om du då är sponsrad till exempel av ett märke att säga att det är dåligt, givetvis va. Men vi har ju möjligheten att kunna gallra och säga vad vi tycker om saker helt ärligt. Så det tycker vi, det är därför vi är med i Happy Anglers Team. Det är styrkan där. Vi vill vara ärliga mot er kunder. Vi vill också prata lite grann om vår YouTube-kanal, Team Pilot. När vi startade den så är målet att vi ska försöka att lära nybörjare att komma igång med fisket. Och vi har gjort några sådana episoder, men vi ser ju att just det här med att få lära sig grunderna är väldigt populärt. Vi skulle gärna vilja att ni kommenterar på YouTube vad ni vill se av oss i framtiden. Vill ni ha en del 2 av gäddfiskare för nybörjare? Där vi kanske går lite mer in på djupet, lite mer hur man söker fisken. Vad ska man tänka på när man väl åker ut med båten eller inför man, kvällen innan man åker ut? Hur gör man, hur söker man vatten och så vidare va? Det är bara ett tips, men ni har ju säkert massa idéer vad ni vill. Det finns väldigt mycket på YouTube att se annars om hur man knyter och sånt. Det ser vi inte som det främsta vi vill lära er, utan det är mer grunderna. Alltså, hur kastar man med ett spö till exempel? Det har Joel visat då, i en av våra filmer. Men ni kanske vill se lite mer av sånt då, så kan vi göra en episod om det. Som sagt, gilla gärna Happy Angler på Facebook. Dela gärna inlägget. Prenumerera på vår YouTube-sida Team Pilot. Var med och tävla nu med oss, och jag kan bara säga så här att från Happy Angler och Team Pilot säger vi lycka till i tävlingen och kör hårt. Hej!